Alltså lite. Det är kul att se på. Här är jag. Roligare än så här blir det inte. Det kommer ju finnas. Vi filmar med Jespers. Vi får se om det blir bättre bilden där. Varvet. Inte en chans. En chans. Men alltså jag snackar om det. I den andra sidan. Men så nu går det inte. Ja. Just nu har du så... Du kolla på. Ja. Lite för mycket. Det fick ut fakturor på en dag, så fall då. Det är påminnelse. Avgift. Hur mer ska fartas med varandra fart extra för? Men du är ju så Din, jävla snabb, helt seriöst. Kom hem. Lyfter du ens på den där tåget? Nej, jag tror inte jag har det. Har du tittat där eller? Man kan ju räkna ut med arslet. Nej, vi ställer inte på tidningen, ditt jävla arsle, vad fan. Jag har sagt att vi ska skaffa ett oljefat istället. Slipper man sån här skit. Det här är Office Bang. Det här är fan Bang Office med tjudars jävla verksamhet. Han driver sin egen bordell här. Det är bara han själv som jobbar där. Han jobbar kvällar och helger. Här är en Mac. Skål. Tjena Bertfjärt, fan vad full du är. Bada. Mäckar du den här själv? Jag mäckar. Du har inte alls det. Nej, vänta, nej, det är nummer av... Vad fan är den då? Är det fortfarande? 1, 2... Alltså som jag tänker, då är det så här, hur mycket du jobbar på frågan.